Den elaka häxan Skylla satt hemma i sin dödskallegrotta och var rasande. Men just då trillade häxornas resekatalog ner i brevlådan. När Skylla fick syn på Vulkanön fick hon en lömsk idé. Trollet Hugo kom hem och upptäckte att Hugolina och trollbarnen var försvunna. Han misstänkte att det var den elaka häxan som var inblandad, så han sprang hela vägen till dödskallegrottan. Men när han kom fram till häxans lya var den tom. När Hugo såg resekatalogen förstod han vad som hade hänt. Hugo tog sitt flygplan och flög söderut för att hitta Vulkanön där Skylla höll hans familj fången. Men Skylla väntade på honom. Hon hade slagit sig ihop med den före detta kungen på Vulkanön, Don Kroko. Oj, vilken krasch! Men på stranden får Hugo två nya vänner. Hej, jag heter Fernando och det här är Jean-Paul. Oroa dig inte, vi ska hjälpa dig. Nu väntar många fantastiska äventyr på Hugo och hans vänner på Vulkanön. Nu är det dags att sätta fart på de små grå cellerna och se om minnet hänger med. Du ska välja två brickor åt gången och se om du kan komma ihåg var paren finns. När du inte vill spela längre, klickar du här för att avsluta spelet. Här har du möjlighet att välja en eller två spelare, om du vill ha lätt eller svår bana och om du vill använda tangentbord eller styrspak. För att bli kung för en dag måste du bevisa att du kan följa efter apan Jean-Paul. Han kommer att visa dig den rätta vägen, så håll ögonen på var han hoppar. Nu ska vi leka följa John. Jean-Paul ska hoppa före och du ska följa efter. Men se upp så du inte hoppar fel. Nu ser du mycket piggare ut! Oh, my God.
För att bli kung för en dag måste du bevisa... Vänta lite. De busiga aporna har tagit Jean-Pauls bananer och gömt dem i ett omkullfallet träd. Jean-Paul börjar bli hungrig, så det är bäst att vi hjälper honom att få tillbaka sina bananer. Några busiga apor har norpat åt sig Jean-Pauls bananer. Det är bäst att du slår dem i huvudet med en fisk så att han kan få tillbaka dem. Han är fruktansvärt hungrig. Dräm till dem när deras huvuden tittar ut ur hålen. Från toppen på djungelns högsta träd löper en hemlig linbana till vulkanen. Men först ska vi se om vi kan nå toppen. Äntligen av med all trolldom. Hur ska jag någonsin bli solbränd om Hugo spelar mig spratt hela tiden? Det här får du ta hand om, Kroko. På toppen av det högsta trädet finns en lina som går till vulkanen. Om du klarar att ta dig dit upp kan du rädda din familj. Jag ska hjälpa dig. Var ska vi nu klättra?
Hoppla! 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 Bingo! Hoppla åt höger! Hoppla! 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 För tillfället önskar jag att hjulet aldrig hade blivit uppfunnet. Se upp för mig! Hoppla! Hoppla! Höger, Hugo! Höger! Hoppla! Hoppla! Puh, vi klarade oss till toppen! Den här hemliga linan leder direkt över till vulkanen. Juhu! Måste vara jättetysta. Jag skulle vilja se det troll som kan hitta mig nu. Det finns ett dörrhandtag vid varje hål. Du måste välja det rätta för att kunna rädda Hugolina och barnen. Det verkar som om jag tog fel. Beväpnad med min pålitliga bananslangbella ska vi slå oss fram genom djungeln till Inka-pyramiden för att sen komma till vulkanen. Thank you.
Var lite tuffare nästa gång. Beväpnad med... Så nära och ändå så långt borta. Så nära och ändå så långt borta. Så nära och ändå så långt borta. Thank you.
Vad synd! Nu när det gick så bra! Nu ska vi ut och flyga i min Hugokopter! Rostad! Nu när det började bli roligt! Var är vi nu på väg? Det är inte lätt att vara troll. Sista chansen nu. Sen är det inga liv kvar. Han tar sig aldrig förbi mina listiga fällor. Det finns ett dörrhandtag vid varje hål. Du måste välja det rätta för att kunna rädda Hugolina och barnen. Hugo, jag visste att du skulle klara det.